Hej alla på Luleåbodendagen. Det var ju meningen att jag tillsammans med Mats Engman skulle få vara era föredragshållare. Nu är det lite svårt för jag befinner mig tillsammans med Bodens kommun Erik Svensson och Piteå kommun Magnus Wikman här i San Francisco och försöker göra vårt bästa att promota vår region för ännu fler datacenter. Vad vi kan säga från den här delen i alla fall är att intresset är jättestort från många bolag, från många byggare, från många så kallade co-location-leverantörer som bygger för andras räkning. Det känns som att vi har ett unikt erbjudande i vår region. Intresse för Sverige är jättestort. Och naturligtvis har Facebooks etablering inneburit att så många bolag här i Kalifornien har fått upp ögonen för Sverige och framförallt norra Sverige. Och i synnerhet vår region, The North Pole. Lycka till nu allihopa med Luleåbodendagen. Ha det så bra. Hej med er.